Efter gudstjänsten så var det någon som ropade, det ligger en här framme. Och han låg raklång med ansiktet vänt mot golvet. Men han var inte avsvimmad, han bara låg där och bad. Och jag frågade, hur är det med dig? Jag måste be, sa han. Vill du be med mig? Ja, vi satt oss där på golvet och bad tillsammans. Och när det gått en stund så var han belåten och sen steg han upp och gick ut. Jag jobbade ju i industrin i många år, mest med kontroll- och kvalitetsfrågor. Och det var mycket ISO 9001 och 14001 och standarder och instruktioner och sådant. Jag är egentligen en blyg person och väldigt privat, men jag märker att jag tycker mycket om folk faktiskt. Och den biten får man kanske inte så mycket när man håller på med standarder och så. Så jag tänkte att jag söker väl, när det kom upp ett vaktmästarjobb så sökte jag det. Och fick det. Dop, vigslar, begravningar, allt sånt är ju kontakter med människor. Vaktmästaren är ofta den första som träffar på folk så att säga. Så att man är inte lika rädd för överheten som en präst kan innebära kanske, utan man pratar med en medmänniska och ofta är det man vill. Bara då att få någon som lyssnar och begriper lite grann av vad man pratar om, det kan ge en ingång till andra frågor också. Frågor om kristen tro och så. Ja, någon gång kan det komma en kille, en glad människa, men som har det rätt svårt tror jag i sitt liv och har väldigt lite pengar och så. Och någon gång har han kommit och lånat lite pengar av mig och han är väldigt tacksam för det och sen kommer han att betala tillbaka och det... Ja, jag har inte glömt det, säger han. Nej, jag vet det, säger han. Jag vet att du kommer ihåg. Ja, det ger en tillfredsställelse att man kanske kan göra lite skillnad för någon. Hjälpa någon. Gudstjänst med mycket musik. Mycket folk och mycket barn. Många sångare. Det är nog det roligaste tillfällena. Ofta kan det bli ganska sent, en sån konsertkväll till exempel. Men när allting är på plats så man kan låsa och gå hem, det känns skönt. Det känns som att det är nog min kyrka i alla fall rätt så mycket. Och, ja, att det ska bli en välkomnande atmosfär för folk som kommer. Att de ska få känna någonting. Att här vill jag vara, hit vill jag komma tillbaka. Så man försöker att bemöta människor på ett sånt sätt så att de ska känna sig hemma och trivas i vår gemenskap.